Multifianton Creation. Är havsmonster och sjödjur bara gamla sagor? Eller finns de på riktigt? Kanske är de egentligen dinosaurier som gömde sig när den stora meteoren slog ner och som levt inkognito mitt ibland oss ända sedan dess. Det är detta vi ska ta reda på i dagens avsnitt av Mystikhörnan. Hej och välkomna till dagens avsnitt av Mystikhörnan, kära tittare. Som ni ser har vi lämnat vår fina studio och gett oss ut för att söka efter dagens samtalsämne, sjöodjur. Och mer specifikt, Loch Ness-odjuret. I den djupa mystiska sjön Loch Ness i Skottland sägs det att det bor ett fasansfullt sjöodjur. En långhalsad bäst som skrämmer lokalbefolkningen och käkar upp alla metmaskar som fiskarna sätter i vattnet. Många säger sig ha sett det odjuret och det finns mycket så kallat bevismaterial som cirkulerar. Men det är bara trams alltihop. Det riktiga sjöodjuret finns här, i Finjasjön. I den här lilla sjön bor ett ohyggligt odjur. Men det är egentligen ingen mystiskt med det, för det är bara en dinosaurie som överlevde den stora meteoren som slog ner för 65 miljoner år sedan. Men då kanske någon idiot här ute tänker: hur kunde en ensam dinosaurie överleva katastrofen och dessutom klara sig 65 miljoner år så att vi kan leta efter den där? Men det är en korkad fråga, så den ska vi inte svara på. Många har försökt fånga besten på film, men ingen har hittills lyckats. Jag minns själv när jag läste kryptozoologi på Universitetshögskolan i Degeberga. Och jag skulle skriva en uppsats om Finjasjöodjuret. Det var en kväll i juni, sommaren 88. Jag och Kenneth hade haft ett par gemensamma kurser och han hade gått med på att finansiera min första riktiga expedition. Tjena Jocke, tjena. Du, jag är fortfarande ute vid sjön, va? Alltså Morgan säger om vi hittar det här sjöodjuret, det kommer bli värsta turistfällan, va? Vi kommer tjäna massor med stålar. Ja, jag faxar över de grejerna till dig. Ja, okej. Tjena. Får du några bra bilder, Morgan? Ja, i alla fall lögna dig. Om vi bara är tysta kommer hon säkert upp till ytan snart. Hela den kvällen låg vi på lur och spanade efter besten, men det gav inget resultat. När mörkret började falla hade jag gett upp hoppet. Hur skulle någon kunna tro på mina teorier om min första expedition misslyckades totalt? Jag var utom mig av tvivel, men då plötsligt uppenbarade sig sanningen för mig. Så bra ut, ja. Kenneth! Vad är det? Jag lyckats få den på foto. Får se. Så där, man ser huvudet och halsen här. Det är så tydligt det bara kan bli. Jag tror inte en skottarna har så bra bilder av Loch Ness-odjuret som det här. Tycker mest det ser ut som en gren. För ditt otränade öga kanske, men du måste lita på mig, Kenneth. Det här är stort. Du kan bli rik på det här. Jag har massa andra projekt som du kan finansiera. Du kan få 80% av vinsten. Alltså du, jag litar på dig, Morgan. Nu gör vi det här stället till värsta jävla turistattraktionen. Där kommer det skitbra nu, det kommer bli fantastiskt. Men det blev aldrig någon turistattraktion och våra nya planer kom hela tiden i vägen. Vi återvände aldrig till Finjasjön. Förrän nu. Morgan, om det verkligen fanns ett sjödjur här så borde ni ha sett det många gånger redan då. Du tror att det är en plesiosaurus, eller hur? Ja, det är en sån med såna, du vet... En långhals som simmar. Ja, det var precis det jag tänkte på. De hade lungor så de skulle behöva komma upp till ytan och andas typ hela tiden. Så hade den funnits här så skulle ni ha sett den rätt ofta. Ja, det kanske låg och sov eller något. Ja, men den skulle ändå behöva andas. Ja, men vet du vad du behöver göra, Leffe? Ja, just det. Hålla käften! Den här gången ska vi dock inte bara spana efter odjuret. Vi ska jaga det. Och till min hjälp har jag min trogna reporter i fältet, Kenneth Hyvel, som är en erfaren monsterjägare. Ut till dig, Kenneth. Tack för det, Morgan. Ja, jag har fångat många monster i mina dagar. Men det ska bli speciellt när jag fångade det här. För det var faktiskt det första monstret jag såg. Det var ju då på ett foto, va? Men det gälls också. I alla fall, vi ska få en rejäl revansch och fånga den här gången.
När man ska fånga ett sjöodjur går det inte bra med vilket jävla skitet metspö som helst. Nej, man ska ha rediga grejer. Som det här. Shimano Supercatcher 3000 med dubbel shadowflashlina och lasersikte. En gång fångade jag en riktig jävla gammelgäddejävel med denna. Säkert på 17 kilo var den säkert. Eller som ungdomarna säger idag, den var fett big. Sen är det väldigt viktigt att välja rätt bete. För när man fiskar efter de här riktigt stora firarna går det inte bra med vilken jävla skiten metmass som helst. Nej, då får man använda brännvinssill. För inget fångar ju ett sjödjurs uppmärksamhet så bra som löftet om både mat och en leden hutt. Då är all utrustning redo, så nu kör vi. I've been going like crazy, working overtime all week. I know what's waiting there for me. I know just what I need. Shit! Har något på kroken! Nu ska jag fånga dig, din jävel! Nej. Han knep sillen och stack den jäveln. Säg bara inte fastna under en sten eller något. Du, jag har fått upp hundratals med stenar. Jag vet när det är en sten på kroken. Klipp bort det. Jag tror du kunde det här, Ken. Det brukar ju funka. Det är som om monstret inte ens finns. Nu låter du som Leffe. Nej, vet ni vad? Vi får filma oss själva och sen lägger vi monstret i datan. Så du erkänner att monstret inte finns? Det är klart att monstret finns, men bara för att vi inte hittar det just nu så ska inte folk sluta tro på det. Morgan, jag vet inte om jag gillar detta. Kenneth, tror du på monstret? Ja. Det gör jag med. Men om vi ska få andra att tro på det så måste vi fejka det. Så enkelt är det bara. Okej, nu gör vi det här. Ja. Det där gick ju inte så bra. Men det kan ju bero på att sjödjuret har gått i ide djupt nere i sjön. Och då hjälper det inte ens med brännvinssill. Nästa gång då ska vi frammana en demon eller något, tror jag. Vänta, titta där! Finja sjödjuret! Det finns verkligen! Förbered er för strid! Nu jävlar! Bra jobbat! Du är min bästa vän.